Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me, my lover stands on golden sands and watches the ships that go sailing. Somewhere beyond the sea, she's there watching for me. And if I could fly like birds on high and straight to her arms, I'd go sailing. It's far beyond the stars, it's near beyond the moon, and I know beyond no doubt my heart will lead me there soon. And we'll meet beyond the shore, and we'll kiss just as before. The happy will be beyond the sea, and never again I'd go sailing. Ah. Beyond no doubt, my heart will lead me there soon. And we'll meet down, no, we'll meet beyond the shore, and we'll kiss just as before. Yeah, happy we'll be beyond the sea, yeah, never again I'd go sailing. Beyond the sea. Vad säger du, Nicky? Nej, men Brian, vad händer ikväll då? Du rör dig ju rätt snyggt över scenen nu. Vad har hänt? Ja, jag tänkte jag ska vara lite Brian Gatsby. Var lite, ja, smooth, tänkte jag. Riktigt så smooth som du hade hoppats på, var det dock inte. Och vet du vad det är som saknas, Brian? Nej, ingen aning. Det är självförtroendet. Ja, mycket möjligt. Och jag förstår inte varför du inte har det. Du borde ha det. Du har alla förutsättningar för att du ska ha det när du kliver ut på scenen. Och det är ärligt talat det enda som saknas för att det liksom ska komma mer naturligt och inte kännas så uträknat allt du gör. Men hur bra sång var det, Anders? Ja, men det var, sången var ju fantastisk, även fast han hade lånat plåt Niklas kavaj eller någonting. Skitsamma. Nu ska jag berätta det bra för det här. Det var så, du är vansinnigt stilig kväll, ska du på James Bond audition efteråt? Ja, jag tänkte det. Jag fattar det, okej. Okay. Så här, du har valt för höga tonarter förut. Och nu var det kanske en låg, men det är bra i hela i kråksång var det. Den höjdes och den höjdes på ett tonart och på ett tonart. Åh, det blev så jävla bra, men sen var låten klar visserligen. Men jag ska säga en sak till dig, med lite mer träning, med lite sådana saker, ska jag lova att du kommer gå från en bondkatt till en bondkatt. Så kan jag säga, det var en kul skämt det också. Ja. Jag vill att vi avrundar de här kommentarerna med att det var riktigt, riktigt bra sång. Så vi inte bara glömmer bort och ser massa såklart roliga iakttagelser och så. Riktigt bra sjunget tycker jag. Men det var ju och svintjusigt. Ja, men vi håller med varandra. Jag håller inte med. En eller annan kort. Nej, jag håller vi hör inte. Tiden är ute. Tiden är ute. Jag håller inte med. Det var kaos. Det var inte. Nej, jag håller inte med. Så hade det kommit. Men vadå? Nej, men vänta. Jag tycker inte att det var bra sång. Varför inte det? Jag tycker att det var för höga tonarter och att det var för gnälligt. Varför låg? Men. Det är precis det Brian tycker om dig också. Nej, det var för gnälligt. Men jag tycker att du satte synkoper och rytmen jäkligt snyggt. Och det gjorde du också med fysiska rörelser. Men sången var kaos. Väldigt mixat. Väldigt mixat. Nu får vi vrida ner dem där borta. Det var väldigt mixat, hörru.